Vi fick ju höra er, era fyra inspel, när vi fått prata och formulerat frågor. Och en fråga lyder så här. Hur ska en trovärdig kyrka avslöja och hantera ondska? Jag tänker det var du, Marianne, som förde in tänket kring ondska, snällhet, godhet. Alltså om du skulle tänka vidare lite grann kring det här. På vilket sätt kan en trovärdig kyrka avslöja och hantera ondska? Virker den då? Ja. Det är ett väldigt gott spørsmål. Och jag tänker att en trovärdig kyrka, det handlar om nettopp att stilla detta spørsmålet. Och det att avslöra handlar om att ha ett fokus på först. Vad är ondskap egentligen? Är det något som alltid är där borta eller finns det mitt ibland oss? Och jag tror detta med ondskap är också vanskligt att avslöra för den gärna är förmedlad med förvirring. Och gärna lite fromhet också, visst den är i kristna kretsar. Och att ondskapen av och till intenderar och önskar att förvirra. Den vill inte avslöjas ofta. Ondskap som önskar att ramme önskar som regel inte att låta sig avslöja. Och då tänker jag det är viktigt att se vad är detta och då kan man inte nödvändigtvis avslöja ondskap med att spöra den eller de systemen som står för det, men att gå till dem som erfarar det. Erfarar dem som möter, den som upplever ondskapen. Och då blir det viktigt, tänker jag, för en trovärdig kyrka att spöra människor. Vad erfarar dere? Hur har dere det? Hur känns detta på kroppen? Och det är många former för ondskap. Den synliga, våldliga ondskapen är lätt att se för alla. Men det finns en ganska spekulativ och subtil ondskap som kan ramme väldigt hårt, också i kristna sammanhanger. Och den kan vara vanskelig att avslöja. Och då måste vi se på virkningen. Vad gör det med människor över tid? Och vara i relationer hvor det är undertryckelse, dubbelkommunikation, vanskelig att sätta fingern på vad det egentligen är, men kanske det är manipulation, sexuella övergrepp som inte vill bli avslört. Det är något som jobbar aktivt för att hindra avslöring, och då blir det viktigt att i alla fall ställa frågor och spöra. Ja. Vad tänker ni andra här, Petra? Jag skulle vilja ändå vända lite grann på det här och kanske trots allt slå ett slag för snällheten. Skapa lite spänning. Nej, men jag tänker faktiskt så här att det som jag ser som en kraft i kyrkan som verkligen är en slags god kärlekskraft som är så stick i stäv med så mycket annat i samhället, det hänger också samman med helt enkelt våra arbetsbeskrivningar. Som präst eller arbetare, pastor eller kyrkoanställd, så är man inte polis, man lyssnar inte misstänksamt, för man tjänar ingenting på att lyssna misstänksamt. Man är inte socialsekreterare, man har ingenting att ge. Man behöver inte tänka att den som pratar med mig nu, den som anförtros åt mig, den drar nog en vals för att få någonting, för jag har ingenting att ge. Det som är vår uppgift, att alltid lyssna in, möjligen komma med evangelium. Det tror jag färgar oss och gör oss delvis kanske lite oförmögna att avslöja ondska. Men i någon mån tror jag också att det ligger en kraft i det där. Det finns alla andra, vi har journalister, det är så många i vårt samhälle som har till uppgift att se igenom, genomskåda, att vara misstänksam i mötet med andra människor. Och det att vi faktiskt står i arbetsuppdrag som är att inte vara misstänksamma, det tycker jag är något som vi verkligen ska värna. Och jag tror också att man i de där mötena, när det förtroendet uppstår, då tror jag också att förtroenden kan ges som ibland avslöjar just ondskan, där den liksom har sin rot. Joel, du hade någon tanke här också. Det är många tankar, men om man tar den här frågan om att avslöja ondska, så
liksom myndighetsreaktionen på uppdagandet av ett problem är ju att vi ska se över våra rutiner. Och vi ska skapa en rutin för det här. Och så agerar vi ofta i kyrkan också, att vi måste se över våra rutiner. Vi måste skapa en plan för när det här händer då, vad den är. Och det måste vi såklart göra. Men jag tycker ett tema i flera av inspelarna idag har varit det här med liksom, vi kommer inte ifrån personen. Så vi lever i modernitetens sätt att organisera saker är att skapa organisationer som bara består av funktioner och där personerna är helt utbytbara. Men jag tycker att det du berättade från din erfarenhet i Mölndal och flera andra saker tvingar oss att säga nej, men vi kommer inte ifrån personer. Vi kan inte skapa rutiner som är bra nog för att alltid avslöja ondskan, utan det kommer till den praktiska visheten, urskiljningen som det heter på bibliskt språk. Och det är det jag tror vi måste ha med oss, att en förmåga att urskilja och också kunna se vad är sanning, vad är godhet. Tack. Jag har en fråga som faktiskt är tydligt riktad till dig, Susanne, utifrån något du sa som jag tänker knyter an till det här som vi kan fortsätta samtalet kring. Du sa ungefär så här, att uppgiften som du såg för dig själv var inte att höja debattläget utan att verka för försoning. Och då är det några här som ber dig, skulle du kunna utveckla de tankarna i perspektivet på kyrkans profetiska uppdrag och frågor om trovärdighet? Hur tänker du kring detta med att höja, ska vi inte höja rösten? Och hur står det förhållande till försoning? Och så, vad tänker du om det? Om du skulle utveckla de tankarna lite. Det är ju en jättespännande fråga och för mig så har den hamnat i en konkretion där vi har ska vi skriva debattartiklar eller ska vi verka på något annat sätt. Vi har hamnat i hot och vi har fått nazister som har klottrat ner våra kyrkor och vi ser ett Mölndal som blir mer och mer polariserat. Och då har jag valt, efter att ha tänkt väldigt mycket och väldigt länge, måste jag säga, sagt att nej, men just nu skriver vi inte arga debattinlägg. Just nu så försöker vi hitta våra samarbetspartner för att få ett samhälle och som håller ihop. Så det jag säger där är väl mest präglat av den konkreta situation som jag var tvungen att hantera. Sen får såklart medarbetare skriva arga artiklar om de vill eller och vara ute på nätet. Men vår hållning som pastorat och det jag skriver under på är att stå för försoningen. Därför att jag också säger att den kostar också. Att arbeta för försoning är inte heller riskfritt. Eller det kostar också på. Och det tycker jag att den rösten behöver också höras, tycker jag. Och jag tänker, det jag har sett och när ni har berättat när jag gjort det här forskningsprojektet är att det i praktiken innebär att ni bland annat söker upp och är i samtal med tjänstemän för Migrationsverket, personer vid kommunen, att ni så att säga möter dem ansikte mot ansikte och för samtal, delar med era erfarenheter och kunskap. Så att det är inte liksom en passiv handling och där har det att söka upp moskén, att bygga ännu fler relationer. För det tycker jag är väl det jag har sett av det som ni har gjort, att de här personliga relationerna är otroligt viktiga och de behöver gå åt olika håll. Sen tänker jag att man kan absolut hamna i en situation där man måste säga någonting. Men just nu är inte vi där i varje fall. Jag tror inte att vi vinner på det just nu. Nej. En annan fråga här som vi har fått är så här: om ni skulle, era spaningar i samtiden, vad skulle ni säga är, om vi nu börjar med att snäva in oss till Svenska kyrkan, vi kan ju tänka bredare, med Svenska kyrkans största trovärdighetsbrist eller trovärdighetsproblem idag?
Alltså, vad kan vi se för exempel på, eller norska kyrkan, för jag tror att det finns ganska många paralleller mellan oss, som vi tänker lite bredare. Alltså, vad kan ni se, era spaningar, som situationer, tillfällen som ni ser som verkliga trovärdighetsbrister, trovärdighetsproblem? Om vi skulle kunna ringa in några sådana. Vad säger ni, någon som har lust att plocka upp någon sån, Petra? Men en sån tråd som kanske låg lite grann i det som jag sa tidigare, det är att det som är vår goda vilja kanske inte tar sig fullt så många konkreta uttryck som man skulle vilja. I samband med undervisning för en tid sedan så läste jag om, och nu riskerar jag att säga något eftersom jag är en Levi Petrus-expert här, men när Philadelphia-församlingen i Stockholm under Levi Petrus ledning blev utesluten från baptistsamfundet i Sverige, så var det bland annat på grund av att Levi Petrus hade öppnat nattvardsbordet för icke-församlingsmedlemmar. Det vill säga döpta, troende kristna från andra församlingar hade fått komma till nattvarden. Och det kunde baptistsamfundet på den här tiden inte acceptera. Och det låter ju kanske förvånande för oss. Men så läste jag, men vad var anledningen till det då? Jo, för baptisterna då så var det så att de som jag firar nattvard med, de vars kroppar jag delar bröd och vin med, de har jag ansvar för. Om någon inte har en vinterjacka, då måste jag hjälpa till där. Om någon behöver nya skor. Alltså det var en konkret gemenskap, och den skulle ju urvattnas och devalveras om församlingsgemenskapen inte längre var tydlig. Men vilka är det? Men vänta nu, ska jag hålla på att äta? Men jag kan inte dela ut kläder till alla här. Liksom. Alltså, och utifrån den natt, och det jag kände för min egen del, jag med min liksom, öppna nådelära, jag kände att här utmanas jag för att synen på den konkreta gemenskapen. Och jag tror att har vi inte några konkreta gemenskaper, och där kan man bara gå till närmaste ekumeniska församling och liksom inspireras, för att har vi inte några konkreta gemenskaper, då blir ju allt vårt vackra tal bara skrällande symboler. Det tror jag verkligen. Mm, mm, mm. Marianne, från ett norskt perspektiv, alltså där du står, vad skulle du se när du ser liksom trovärdighetsproblem eller trovärdighetsbrist ta sig konkreta uttryck i din kyrka? Vad är det du ser då? Jag ser nog en kyrka som är väldigt upptatt av ord och förmedla ord. Mm. Mm. Och hvis man har tyngden på ordet och inte relationer eller kroppsliggöring eller en kroppslig gestaltning, så blir det extra viktigt att orden man säger är trovärdiga. Mm. Och när orden i tillägg inte är trovärdiga, att det inte favner komplexiteten i livet, så sliter kyrkan. Mm. Så jag upplever nog att en ordspiritualitet som snackar lite dubbelt. För på den ena sidan så ska orden rumma liv och rumma det viktigaste. Mm. Samtidigt så erfares det inte att det nås in som verkliga eller viktiga eller aktuella i människors liv. Mm. Så jag tänker att så som jag ser den norska kyrkan, så är det en utfordring att förmedla sig själv så att den upplevs aktuell för människor i de livna de lever. Mm. Mm. Det fanns en fråga som hör ihop med det här, som var plockat upp från något du sa, Joel. Du sa ungefär någonstans att utan gärningar är ordet dött. Mm. Och det har ju lite med det här att göra. Skulle du kunna utveckla, alltså, vad menar du? Vad tänker du? Hur hänger gärningar och trovärdighet och ord? Hur förhåller det sig till varandra? Om jag svarar så här. Jag har en vän som är pastor, och för ett antal år sedan så pratade vi om trovärdighet och vad som så att säga gör hans tjänst trovärdig inför församlingen. Och då sa han, jag tror att min församling måste vara säkra på, de måste veta att jag skulle göra det jag gör även om jag inte fick betalt. Alltså det bygger inte på att jag får lön, utan det bygger på en känsla av kallelse, uppgift, att jag tror på det här. Jag skulle inte kunna göra det på samma sätt såklart, men jag skulle ändå liksom vilja vara deras pastor. Och här tror jag också en av
Svenska kyrkans utmaningar ligger i många kyrkor idag. Det är den långt gångna professionaliseringen. Den ekonomiskt starka kyrkan som gör det svårt för oss att se hur vi ska kommunicera att vi skulle faktiskt göra det vi gör även om vi inte fick betalt. Tack. Något annat som hör ihop lite med det här som skulle vara spännande att höra er tänka lite högt kring och som också får mig att tänka på Mölndal. För en av de saker som ni har formulerat i er församlingsinstruktion liksom när ni sätter ord på de här vill vi vara, så att vi vill vara en modig kyrka, har ni sagt. Och då här är en fråga, så här, hur undviker man rädslan för att kunna handla och agera som en trovärdig kyrka? För det tror jag vi alla kan känna igen i våra kroppar, rädslan som en realitet i situationer. Skulle vi tillsammans här framme kunna tänka lite grann, hur bidrar man till att skapa en kultur där vi kan hantera rädslan för att våga vara modiga, vad det skulle innebära? Vi hade ett jättespännande samtal i kollegiet med präster där vi, jag tänker på dig Petra, där du började i den här rädslan som jag tror att de flesta av oss har delat. Och så läste vi en bibeltext. Och det är ju klyschigt, men jag tänker att det är på många sätt att gå tillbaka till de där berättelserna som bär och som rymmer så många människor som handlar. En Jesus som möter på okonventionella sätt. Alltså vi gick därifrån väldigt stärkta. För att det vi också, och där tänker jag tillbaka på dig Petra, vad du pratade om och Gerillaarmén för kärlek är ju fantastisk. Och sen så samtidigt så känner jag att jag verkar i en kyrka där jag kan se att det finns en massa soldater som deserterar. Som har blivit och av olika skäl, men det finns det rädsla i att jag inte vågar jobba kvar, tänker jag ibland, som gör att jag försvinner. I första hand tänker jag kanske det är på medarbetarna. Det finns naturligtvis också medlemmar som deserterar, men är det rädslan som grips att för mig så blir att återvända till det som är kärnan är också det som ger kraften. Oerhört prästigt och klyschigt, men där är jag. Ja. Vad säger ni andra? Hur kan vi på våra olika sätt bidra till kulturer? Skapa hållbara, rotade kulturer som kan hjälpa oss att hantera, förhålla oss till ondskan och fostra mod. Vad säger ni? Vad finns det mer att tänka och säga om det? Har du någon tanke där, Jonas? Alltså en sak som jag tänkt på, det var det du sa Petra. Vi sätter inte gränser. Och nu ska vi se om jag kan liksom kunna koppla ihop den här tankleden därifrån till det du sa. Och då tänker jag på liksom på Levi Petrus återigen. Han sa pingströrelsen har inte någon ledare. Vi är inget samfund. Och alla förstod ju att det inte stämde, utan att han var ledaren och att pingströrelsen var ett samfund. Det fanns alltså osynliga hierarkier i den svenska pingströrelsen som gjorde att hans makt blev total och oinskränkt och samtidigt uppfattades som lite godtycklig. Det fanns ingenting att förhålla sig mot. Och ibland så när jag tillhör i Svenska kyrkan och firar ofta gudstjänst i Svenska kyrkan, men när jag ser den utifrån så kan jag tänka ibland att det finns mycket rädsla inom. Det finns rädsla för att tala klarspråk ibland, att säga sitt hjärtas mening. Man har sett människor som far illa, man tycker om de andra människor och vill inte göra sig ovän, så man kanske hukar lite för vad som borde vara viktiga principkonflikter och så vidare. Och då tänker jag kanske det jag tänker nu när jag sitter där, kanske har det också att göra med liksom, vi sätter inte gränser, att det blir gränserna blir osynliga, signal
Det blir ett osynligt signalsystem som kan uppfattas som godtyckligt, som man inte riktigt kan förhålla sig till för att det inte är uttalat. För visst sätter även Svenska kyrkan gränser. Vad tänker du om det? Jag tänker att det är klart att gräns, jag menar det är ju en annan situation då än ett liksom samfund som uttalat inte har gränser, för att det finns ändå liksom tydliga funktioner så där, liksom att ett skelett i kyrkans struktur. Och jag tror att det är också delvis ett problem som skapar den här otydligheten, därför att man vi pratade om det lite kort här tidigare, att man att ämbetet, ja just det var du som pratade om hur viktig du var. Jag pratade lite om hur viktig jag är. Nej, jag tyckte att det var att du gjorde det på ett väldigt bra sätt, men just det att vi ibland så tänker vi oss ju att det är ämbetet, det ska inte vara mig det hänger på, utan det ska vara ämbetet och jag ska vara utbytbar och så vidare. Och vi tror liksom att det ska vara någon slags lösning. Men jag tror att tydligheten och gränserna snarare kan komma utifrån att vi faktiskt, och också trovärdigheten byggs utifrån att vi faktiskt kommer fram som människor. Och där tror jag att kyrkan har nått en insikt som jag blev faktiskt helt förundrad över att man nådde i detta enkla dela tro, dela liv, som jag inte vet hur pass liksom spritt det har blivit, men tanken om att faktiskt på allvar kunna bara prata med sin närmaste kollega om precis vad det är man tror och tänker och känner och på vilket sätt man lever på det här eller inte, eller alltså liksom, och att utifrån den, det är ju det finns ju massa exempel i kyrkor runt om i Sverige att det är ju när det där uppstår, som både gränserna för vilka vi är och vilken typ av gemenskap det här är blir tydliga, men också relevansen för vad vi har att ge. Jag tänkte, Marianne, om jag bara, för jag tycker det vore spännande här, om man kopplar det här talet om behov av gränser och hur vi tänker kring gränser i relation till det du säger om det här med godhet, snällhet och trovärdighet och stå upp för sanning och kärlek. Vilken roll spelar tydlighet kring gränser där? Eller är det ett problem? Hur tänker du kring det? Det är ett gott spörsmål, gränser. Och jag syns något av det du sa var så fint, detta, men när man kroppsliggör så ser man också begränsningar. Och det är en väldigt ärlig sak att ha begränsningar, och det kan till och med göra att folk kommer törre att komma med sina begränsningar. Mm. Så det att vara ärliga på att detta får vi till och detta får vi kanske inte till. Mm. Tänker jag är jätteviktigt. Mm. Och så tänker jag på detta med rädsel. Kyrkan, i vart fall i Norge, och jag tänker också i Sverige, önskar att vara omsorgsgiver utad. Alltså det är nog med omsorgen som vi målas på, om är trovärdig eller inte. Men det är inte alltid gitt så det att man ger omsorg utad eller önskar det visar omsorg inad i stab. Och jag tänker ett viktigt spörsmål som kanske inte är viktigt i Sverige men i Norge, i norska kyrke, är hurdan erfarer de som jobbar i kyrkan att de har det? Är det omsorg i staben? Och hvis inte det är omsorg i staben så blir man fort väldigt rädd. Och då tör man inte att gå igång ofta med ting som man inte vet lösningen på. Då förhåller man sig lättare till rutiner och sånt som vi alltid har gjort det. Det är det tryggaste hvis man är rädd. Och jag tänker det mot det som det har visat. Att ta emot människor och öppna upp för praxiser som man inte vet helt var ender är för mig en enorm, ger enorm trovärdighet då. I detta här. Så det stötte, vilken stötte har man i fällskapet man tillhörer när man kanske riskerar något? Jag vet inte vad vi står ovanför. Men det är viktigt. Ja. Susanne. Jag tänker på dig, Jonas, du var hos oss i måndags för att presentera delar av slutet, och en av de forskningsfrågor som vi hade, som vi ställde till oss själva, det var: har vi blivit en räddare organisation av det här? Och den var verkligen på riktigt, alltså, för vi såg ju att vissa saker gick ju verkligen, det låter ju som en framgångssaga, men den som har varit lite närmare vet ju att det var ju inte alls på det sättet. Det finns ju en del saker som gick helt fel. Men jag tyckte det var så intressant när Dina, när du hade suttit i något forskningssammanhang och som undrade, varför sa de så? Och då tänker jag att
det där förstod inte jag. Varför förstod inte dina kollegor att vi skulle kunna ha blivit? För jag tänker att det är ju så att när man riskerar saker och man ser att inte det går helt rätt, så är det klart att man kalkylerar risken. Och jag tänkte alltså att det här med att hantera rädslan, så måste vi ju prata om den. Annars kommer vi aldrig kunna hantera det. Vi måste kunna säga att nu blev jag rädd. Ja, men då gjorde jag något istället. Ja. Jag tänker nettopp det att kunna ha fällskap hvor man pratar sammen. Och nu blir jag rädd, eller nu vet jag inte vad jag ska göra. Att man har ett vi, ett fällskap i stab, hvor det är möjligt att snacka och ställa disse öppna spörsmålen. Det tänker jag är väldigt viktigt, både för att vinna ny insikt och göra gott. Och en annan ting är att ställa spörsmålet, vad är det jag är rädd? Eller vem är jag rädd? Och vilken rädsel är värt att höra på? Och vilken rädsel ska jag trossa? Och det tänker jag är viktiga spörsmål. Ja. Är jag rädd för vad biskopen säger? Är jag rädd för att inte vara teologisk innanför? Eller är jag rädd för att människor lider? Eller att jag inte sträcker till? Alltså, det är många former för rädsel, och det att analysera lite. Vad är det som driver energin min? I vilken riktning? Tänker jag är viktigt. Och då hörs det som det är goda samtal och kan snacka samman också. En fråga till som har kommit som berör det här, och du pratar om fällskap, alltså gemenskap, en stab att höra till, och du Joel, även du Petra har ju tagit upp det här liksom med de anställdas kyrka, och här finns en fråga då, alltså hur kan då kyrkan möjliggöra och bemyndiga människor som är en del av kyrkan, att de faktiskt liksom får ta sig i bruk i världens tjänst, att de blir subjekt, aktörer och inte bara liksom objekt för de anställdas omsorg eller så. Och det rör ju lite det här. Alltså vad tänker du, och hur hänger det ihop med trovärdighet? Vad tänker ni där? Hur kan vi tänka, hur är det möjligt att möjliggöra det här bemyndigandet av människor? Joel, har du någon tanke där? Jag tänker att man, alltså det finns ju såklart många, många svar på frågan, men sändningen i gudstjänsten tänker jag är väldigt viktig här, och att man sänder ut människor med ett ärende. Det här är liksom det vi bär med oss ut i världen. Inte formulerat, alltså visst finns det saker man kan säga abstrakt, så att säga kärlek, godhet, sanning, men att också liksom kunna benämna de här ärendena och hjälpa och liksom illustrera, vi är den här grillarmen, och det är det här som vi ska göra. Ibland så säger vi liksom, ja, men vi vill, vår uppgift är att skapa möten och sådana saker, och det är naturligtvis viktigt, men jag tror ibland så kan det också bli ett sätt att ducka för att faktiskt våga ha ett ärende, någonting som att komma till de här mötena med, och det tror jag är ett sätt att bemyndiga, för då får man en rörelse, och människor vill väldigt gärna vara del av någonting som är större än de själva. Så det tror jag vi alla kan känna till mans. Om vi tar först Petra och sen Marianne då. Nu var det någonting där som du sa som jag kanske tappade bort. Å ena sidan det. Att vi, alltså i Svenska kyrkan så har man så länge varit rädd för att vara den starka rösten, för att man tror att man har mer auktoritet än vad man tror, och att man tror att folk lyssnar på oss mer än vad, eller man tror att man har mer auktoritet än vad man har, och att folk lyssnar på oss mer än vad de gör. Och därför tänker jag att bara den här frimodigheten i predikstolen, att verkligen våga tala till att, ja, men som kristna, vi i diasporan, liksom, vi den här lilla rest, Israels rest, vi måste ut och sprida kärlek, liksom. Det tror jag verkligen på. Men också, som jag tror att det sitter här från Missionskyrkan i Uppsala, gör inte det här? Ja, precis. Närmast ekumeniaförsamling, och här har vi en väldigt nära på andra sidan järnvägen här, som
till exempel flera delar av er verksamhet, teologiska verksamhet, sköts av frivilliga. Som får helt fria händer, lägg upp ett program, bjud in vilka du vill, skapa samtalsforum. Och har alltså fått ett teologiskt bemyndigande att vara församlingens röst och att skapa ett eget forum. För det finns jättemycket bra verktyg i Svenska kyrkan nu. Så mycket som är framtaget utifrån gudstjänstgrupper och på olika sätt som man vill skapa delaktighet. Det är ju det som är liksom det nya svarta, så att säga. Men det handlar väldigt ofta om att man ska få vara en del i något. Alltså, men just det här att använda de krafter som finns och att låta... Ja, att bemyndiga människor att faktiskt ta ansvar för en verksamhet också. Det tror jag är ett viktigt nästa steg. Marianne? Ja, jag tänker också på detta med att bemyndiga. Med dessa konkreta möten. Och jag har jobbat några år i slumområdet i Ecuador. Och där, chefen vår där, han var vuxen upp som en fattig gutt, vuxen upp i slum. Och han fortalte att när han var liten så kom det missionärorganisationer som gärna vill vara snille och ge pengar. Så en gång i månaden så måste han ta på sig det fattigaste och mest fillet han hade för att gå till den missionsorganisationen för att pröva få mest möjligt. Och han sa att nettop myndiggöring, det handlar inte då om den form för snillhet som vill ge. Det föles ju gott att ge, men det föltes inte gott att motta. För han måste visa det usleste och laveste han hade. Så därför blev det väldigt viktigt för han att jobba nu på en annan måte med myndiggöring. Och det var att vis med vad du bränner för. Vis med resurserna dina. Vis med drömmarna dina, vad du blir förälskad av. Och så samarbetar vi om det. Och där tror jag man får ifrån att vara en mottaker kan bli en medskaper. Och det tänker jag är väldigt viktigt. Och då är ett uttryck också för godhet. Och det är mycket bra med snillhet. Men godheten kan vara ganska... Ja, tuff och alltså handlingskraftig. Den berättelse från Ecuador tänker jag blir väldigt bra att ta med oss till lunchen. För nu är faktiskt klockan 11:58 och här ska vi hålla tidsscheman. Så nu är det lunch, kära vänner. Klockan 14:00 ses vi här och fortsätter den här resan tillsammans. Så god lunch allesammans, så ses vi.